För mig betyder kundakt att vi är omtänksamma och behandlar alla lika. Något som är lika viktigt för mig på fritiden som på arbetet. Kom då. Sitt. På jobbet hjälper jag kunder i olika skeden i livet. Jag vill hjälpa kunderna att få rätt skydd, inte att sälja något som de inte behöver. Kunderna är våra ägare och vi är måna om dem och förtroendet vi får.